Det är okej för alla att mobba mig! Och så fort jag svarar, så får jag skit! Men ni fattar inget, du får sakerna för jag tar honom igenom! Jag har också gränser, jag är också människa, jag tål inte vad som helst! Jag gav folk tog allt från mig! Det är jag som har gjort de här TikTokarna kända utan mig när det inte varit ett skit! Jag står upp för mina rättigheter, jag gör vad fan jag vill! Jag är så trött på att bli behandlad dåligt. Jag är så trött på att ta emot så fucking mycket skit. Jag är också människa. Leverantörs, kompaniet.